tillfälle för att se vem den här sista kärnkastan från att han finns i Kursikla med en omgivning av år. Räkning är kanske till att det om man inte har det kommer alla. Kortena ska sätta igång att få av i nästa som ska ställas. Utan för den gången ska vi snarare ha en stämning. Välkommen till Trevlande.